Ah, jag är ingen Zlatan, heller ingen Di Maria, men säljer mig inte på YouTube som Anis Don Demina. Och jag vet att jag oftast är fucking svart, men snälla mannen, kan du ta av dig din stora hatt? Du tror att du är bra, vill hänga med såklart, vill du se när jag raggar små jävla brudar på stan? Jag kan säga vad som helst för du vet vad som händer, när de är klara med den här battlen så har du inga tänder. 75 000 brorsan. Hey, lyssna på mig nu, det är roast, fattar du? Och det är ingen jävla vanlig roast som man gör på YouTube, utan det är rap roast, motherfucker. Håll en lugn ton i kommentarsfältet och låt oss må, fattar du? För ni kan en app, en DS, bitch. Och låt oss må nu, boys, fattar du? De tycker jag skapar drama när jag roastar på beat, men när Anis kastar skit på Jocke heter det kritik. På några veckor har du växt och fått en större publik. Du lyssnar på en kille som själv du inte lyckats med musik, men nu är han signad på skivbolag och leker känd. Du blev inte signad för talang, du fick en shoutout från Ben. Detta gjorde dig till Sveriges snabbaste växande kanal, så varför hatar du på Jocke? Du gör exakt samma sak. Anis tror han är Avicii fast han aldrig gjort en låt. Han mixar känd musik från spelare 1 till spelare 2. Du är ingen producent, du är en DJ på riktigt, men jag antar Pontus hade rätt. Det var business. Han sa på story att han aldrig kommer bli som mig. 2 dagar efter står han i Jockes hus och lär han vara DJ. Vad snackar du om? Du är dubbelmoral som bara hatar på Jocken för växa på din YouTube-kanal. Han kommer säga att jag slickar röv och att jag sprider hat, men du är vän med både Jock och Ben, du slickar dubbel nogal. Han gör kläder men äger inte ens sin egen tröja. Körda, varför säljer ni skiten ifall ni inte ens blev nöjda? Han mjölkar småbarn på cash, försöker få hela Sverige att följa hans bror på Insta och Snap. Men vem fan är din bror och varför ska man följa han? Ingen är intresserad av någon som har samma frisyr som Zlatan. Anis tog sin plats samtidigt som Hydra försvann. Du var den enda som gjorde samma content som han. Vid YouTube-karriären lånad, är du förvånad? Sälj dina tröjor nu, du blir bortglömd för Hydra tillbaks om en månad. Jag har en idé, hämta din armé, jag roastar dem med. Kan ge dig rom 2, men jag tror du har svårt att hänga med. Det är över, bitch, jag kan gå en rom 3. Fråga Justin, I'm the one, yeah. Vi skapar skallgång, klart visar svart. Timmar upp mot under mina, hela ligan till attack. Var på din vakt, det här är kyrda slakt. Vi skapar skallgång, klart visar svart. Timmar upp mot under mina, hela ligan till attack. Var på din vakt, det här är kyrda slakt. Det är bara business. Du säger roast ska vara humoristiskt, men på riktigt, när du roastar Robin var det bara rent av fint. Men det är business, mannen, du manipulerar. För när du släppte dina Jockeboy videos var det menat att vara kritisk. Men fan hittills har det bara varit fritids, och alla dina kördas är från lekes. Vänster, titta höger. Och jag svär, om du svarar tillbaks så kommer du säkert spara på din andra vers, precis som Logan Paul. För allt du gör har någon annan gjort, så det är klart att Don Demina kommer växa fort. För du behöver inte tänka längre, använd bara Jockeboy i titeln istället. Vad hände? Anis, du skulle roasta igen, men istället blev du köpt och nu är Jocke din vän. Låt det sanningen ta plats, för ni måste förstå att Don Demina borde inget ur där Jocke, så låt mig förklara. Anis, du är fet DJ, men talangen som du har är bara att trycka på play. Så klart att alla de som kämpar med sin YouTube-kanal blir förbannade när Anis glider in på ett skal. Det var business, hashtag, det bara business. Alla dina fans är där för dina business. Så klart det backar klulis i kriget har startat det. För hela körda skap består av Jockes alla här. Vi skapar skallgång, klart visar svart. Timmar upp mot under mina, hela ligan till attack. Var på din vakt, det här är körda slakt. Vi skapar skallgång, klart visar svart. Timmar upp mot under mina, hela ligan till attack. Var på din vakt, det här är körda slakt. Yo, käft, sluta snacka, det är bäst du borde backa. Anis Don Demina aka Räkmacka. Du kommer att bli slaktad med simpla rim. Jag säger fuck dina kördas och dina DJ-skills. För efter denna skiten är du ingenting, gubben. Du hänger nu med Jocke och är jävligt brun ut munnen. Jag är den där snubben som avrättar MC. Så vill du battle mig, dina bitch you wanna be, så tryck på play, gör din grej. Jag lovar att jag plockar dig, jag knockar dig. För ingenting där ute kan nu stoppa mig, vi kör hårda tag. Du kan väl bita i en kudde, och vill du vinna mot oss får du väl teama upp med Ludse. Är jag bara skoja, skämt åt sidan, så Anis Don Demina, du får ställa dig åt sidan. Vilda väst, men tjena, hej, läget nice.
Anis, Anis, du är bra på att rappa. Vänta, psych. Vi skapar skallgång. Klart vi ser svart. Timmar upp mot under mina hela ligan till attack. Var på din vakt. Det här är kyrda släck. Vi skapar skallgång. Klart vi ser svart. Timmar upp mot under mina hela ligan till attack. Var på din vakt. Det här är kyrda släck.